Hakar du på? Ja, jag glömde min telefon. Jag tog hjälp och sjöng med den. Och det var ganska rätt. Ja, sånt. Vilken våning ska du då? Jag mår inte så bra, så det är just därför så vill ju folk att jag gärna har den. Två, hur många ska ni? Till sexan. Okej, så. Vi människor mår inte bra ibland. Livet kan gå upp och ner, tyvärr. Mm. Eller hur? Det verkar hos alla människor. Ja, det är samma. Det är samma. Samma. Klockan. Jag tror hon satt kvar. Trevlig dag. Tur det. Västmanlagatan 52. Det är 1959. Nederkällan. Blå fin kol. Jag ska kolla på knapparna. Den är inte ner än. Övre källare. Kolla knappen. Har ombildats? Ja, det har jag gjort det. Ja.